The Lillian Look är ett begrepp som Elizabeth Wondrack myntade. Hon sa det i en intervju på 2000-talet. Och hon menade att det fanns en alldeles speciell stil, en mjuk och elegant stil som var prinsessan Lilians egen och som var mycket konsekvent. Utställningen är uppdelad i ett antal teman, så det är inte bara fantastiska aftontoaletter vi får se, utan vi får se ett liv i representation. Representation i fest och vardag. Så det är alltså allt ifrån aftonklänningar, nobelklänningar, klänningar för representationsmiddagar, men det är också vanliga vardagsdräkter och byxdressar och även en hel del humor, bland annat den fantastiska millennieklänningen från år 2000. Och även annat som kommer att få besökarna att dra på smilbanden, tror vi. Elizabeth Wondrack var prinsessan Lilians huvudsakliga klädskapare. Hon hade en ateljé i Belgravia i London. De samarbetade från 50-talet och ända fram till Elizabeth Wondracks bortgång 2006. Elizabeth Wondrack var också väldigt konsekvent i sitt klädskapande. Och hon skickade ritningar, skisser till prinsessan Lilian under alla år. Och de här ritningarna de gick fram och tillbaka mellan Stockholm och London. Och ett ganska stort antal har blivit kvar här i Stockholm. Och många av dem visar vi i utställningen. Och de är både tummade och har kaffefläckar. Men det är ett riktigt arbetsmaterial. Prinsessan Lilians klädstil var väldigt konsekvent och tidlös. Kan man se på många av de klänningar som hon hade, som hon bar på 70-talet och sen bar 30 år senare. Och de fungerade precis lika bra. Så att hon var väldigt trygg i sin klädsmak och väldigt konsekvent. Och har man en brittisk, traditionell, klassisk klädstil så funkar den. Från årtionde till årtionde.